När är volymen konstant? Och Volymen är konstant när det varken rinner in vatten eller ut vatten. Och Det är mellan de här punkterna A och B. Så svar. Mellan punkterna A och B. A och B. Här skulle man kunna misstänka också punkten G men punkten G här det är ju bara ett precis ögonblick. Här som minskar ju hela tiden hastigheten så det här är ju bara någonting som man passerar. Men precis, just, just, just precis i ögonblicket G. Där har vi inget vatten som strömmar ut eller in. Så i precis det ögonblicket är, konst, är volymen konstant. Men svaret på frågan här då, man vill ju veta när den är konstant och då brukar man ofta prata om ett längre tidsintervall, så mellan A och B här.